Ja, och här står vi med lite glassplitter. Och vem då? Abdel. Välkommen till Talang. Välkommen. Jag blir lite rädd för allt. Yxa, flaskar, glas och sådär. Jag är lite förvirrad och ganska nyfiken på vad du ska göra med den här flaskan. Ja, det kommer vi se sen. Okej. Okay. Ja, det är faktiskt riktigt glas överallt här. Det här kan komma att göra ont. Ja, här. Ja. Men du, vi säger stort lycka till. Tack. Hyvä Suomi! Ja. Bra. Bra. Hej. Hej. Vem är du? Jag heter Abdel. Jag kommer från Härnösand. Och här är Kattis. Hon är min medhjälpare. Är du fakir? Yes. Yes. Hur länge sedan? Du har varit det väldigt länge? Ja, 10 år sedan. Alltså. Okej. Okay. Yes. Spännande. Kör igång. Vi. Yes. Fakir? Yes. Åh, fy fan. Och hans jävla skor också. Där också. Men dra åt helvete. Sjukast jag varit med om. Läskigt. Vad hände där? Jag vet inte. Ja, hua mig alltså. Jag är alltid lika svettig när jag tittar på sådana här nummer. Jag tycker det är så obehagligt, men det är fantastisk prestation. Är det så att om ni skulle gå vidare, har ni andra nummer att göra då? Ni har fler? Ja, det är klart. Vi har en nummer med 3 knivar som är stående med spetsen på. Det låter jobbigt, men då vet vi det. Jag säger, för mig får ni gärna gå vidare. Jag går vidare också. Ni är välkomna tillbaka nästa gång, för ni går vidare för mig också. Tack, tack så mycket allihopa. Tack för att du kom. 3 ja. Välkomna till slutet för sen. Shit. Jag vi lever. Jag är nervös. Ja, men nervös. Vi är rädda. Nästa gång. Ja. Det gick ju bra. Tack för att ni kom. Ha det bra. Tack. Jag kör inte du stod på de här spikarna. Då ska det gå rakt igenom. 75 kilo trollkar. 75. 85. Uff, ja det där var inte.